Nu står jag här med forskaren Anders Mikkelsen och Lars-Erik Wernersson. Anders, på vilket sätt kan Lunds universitet hjälpa till att få fram fler halvledare? Ja, där kan man säga att vi har ju redan jobbat på det i snart mer än 20 år på att uppbygga en sådan verksamhet, speciellt infrastrukturerna omkring den. Men då kan man både prova till infrastruktur som i de system som ska användas för faktiskt att skapa halvledarstrukturer och titta på dem. Det är Lund Nanolab och stora infrastrukturer som Max 4. Men också ta fram den intellektuella infrastruktur, det vill säga duktiga studenter och duktiga forskare, attrahera de bästa, både studenter och forskare till Lund. För vi har ett unikt ekosystem där vi både har fantastisk infrastruktur och verkligen i en del fall världens unik infrastruktur, och vi har ett oerhört bra samarbetsklimat där vi kan samarbeta över institutions, fakultets, alla gränser. Så det är väl det som gör att vi är ett oerhört bra läge för att göra hjälpa till med att utveckla halvledarkomponenter och halvledar elektronik och också hjälpa vår industri med att få de personer och de kompetenser för att de kan göra det.